testa den. Jag kan ha det. Det blev inget bättre än. Ja, jag har precis vaknat. Klockan är 20:10 ungefär. Jag har bara ätit lite choklad. Och lite hoboj. Det här ser jag jättehungrig. Det kommer komma upp. Jag håller på att ladda upp två videos. Det är... Ja, jag kan inte ska säga det. Eller jo, det kan jag. Det är där jag upptämmer sminksaker. Och så är det en... Det visar mina manikinnaglar. Som jag tagit bort. Det blev inget bra. Eller det blev bra. Den enda som blev bra, den har jag inte tagit bort. Det blev så... Jag tycker det var jättefint. Det var det bästa, för den blev riktigt glansig med klumpar så. Bara slakt. Någon kommer upp innan den här. Och så vill jag bara säga att jag håller på, det har varit krångel med min kamera. Så jag har inte kunnat använda den. Men jag håller på att ladda den. Och då brukar det kanske funka nu när jag har laddat den ganska länge och sådär. Men den är inte heller laddat klart än, så... Men ikväll kanske, när det är klar och då kan jag göra några fler videos med den ifall det funkar, annars får jag ta datan. Men ja, jag ska visa min morgonrutin. Jag ska bara ta den här resten. Jag är såhär förkyld och det här jag känner att det blir såhär läskig fast. Det är saltlösning som rengör och återfuktar näsan. Inte det jättebra. Men det är min nästa. Nu har gjort det. Lilla på glivet. Oj, nu är det så lätt ut. Jag börjar med att ta en... body lotion. Och den här är... Lovely Fruity Wash. Jag tog fel. Måste jag bara ta av mig med någonting? Inte fruity på morgonen, men nej. Eller just det, jag kan säga att jag börjar med att ta tofs och sätta upp ett hål. Så här, normalt. Så nu kan jag... Det är inte så enkelt. Så här blir det, så drar den bakåt. Men jag ska bara hämta. Det är som att jag fick med igår. Jag gillade den väldigt mycket. Och den blev så här miffad. Ja, de dina som jag gjorde igår lägger upp idag. Så det var jättesupp på kvällen när jag är utom, tror jag. Jag tror, jag vet att det var det. Det blev nästan som en liten donut. Den här personen gillar jag. Då börjar jag med att ta body lotion. Och det här är Lovely Vanilj. Och den är mycket bättre. Så är den. Så smör jag in den. Oj, jag får mig ta lite lite där. Först egentligen så brukar jag tvätta mig och det har jag gjort, men det visste jag inte. Så. Det är bara för, också för att om man har en sån så ska du applicera bättre. Man blir lite kletig. Och sådär, men det är ingenting jag gör, va?
Då har jag tagit applicerat det här. Eller jag har tagit det här. Jag gör så där. Jag gör så där. Ja, så har jag gjort det. Ser ut så här. Helt normal. Tycker jag. Eller jobbet. Det är precis steget. Sådär. Sådär. Då ser det ut här. Och då börjar jag. Sticker det. Eller jag tror inte jag ska säga. Det är jättemycket som kommer idag. Det behöver jag inte verka. Och så samlade allting. Då börjar jag. Jag börjar att ta lite puder. Den är kanske egentligen lite för vad den här. Eftersom att jag inte fattar det här. Så man tar sådana här badlöschen, eller typ showergel, det kan man väl också ha sådär, men det har väl typ en duscha, men ja, det är typ bara så en. Ja, så, ser det ut. Så här. Ute. Sen tar jag den längst underst. Jätteschysst. Det är nog så här. Så är det en buffer också. Tar vi den här. Nej, det gör jag inte. Jag får ta den mörka. Eller inte den längst bort, utan den bredvid ljusa. Så jag pekar på. Och så lägger jag den liksom här inne. Eller jag lägger det på hela, så det ser ut här. Det går lite upp lite. Så. Hela pannan. Jag kollar det här. Så jag inte bara tänker att jag inte kollar någonting. Jag vet att det var med min kompis, en sån här. Hon typ så här. Ja, så då har jag tagit den. Då tar jag den där ljusen som jag ska skaffa ut. Den. Och lägger här ute och så. Det är som att det är en handblad lite ut. Så. Jag har lite tänkt att jag ska ta mycket mer.
Så tar jag bara lite mascara. Och lägger på. Ser du så här? Så här blev det. Nej. Oj. Sen tar jag bara ett patch. Bubblegum. Så tar det. Just att det luktar gott. Och så att det smakar. Och så att det glänser lite. Så. Nede. Jag är riktigt nöjd av. Ja. Men den här videon kommer ut snart. Så. Ja. Där uppe nu. Och ja. Vi ses i någon annan video. Hejdå.